Christer Åberg heter jag. Det viktigaste du kan göra, det är att ta emot Jesus. Det är absolut det viktigaste du kan göra. Då blir du frälst. Du blir född på nytt. Du blir ett Guds barn när du tar emot Jesus Kristus. Bibeln säger klart och tydligt, när man tar emot Jesus, då blir man ett Guds barn. Det betyder att alla människor inte är Guds barn. Det finns en villolärare som säger att alla är Guds barn, men det är inte sant. Alla är inte Guds barn, utan det är bara de som har tagit emot Jesus Kristus. För det säger Bibeln. Ja, vad står det någonstans då? Jo, det står i Johannes evangelium kapitel 1 och vers 12. Men så många som tog emot honom, alltså Jesus, tog emot honom, åt dem gav han rätt att bli Guds barn, åt dem som tror på hans namn. För att bli Guds barn måste du ta emot Jesus. Och har du inte tagit emot Jesus ännu, då är du inte Guds barn. Men du blir Guds barn. Du blir först Guds barn då du tar emot Jesus Kristus. Då kommer Jesus in i ditt hjärta och föder dig på nytt. Då blir du född på nytt och Gud blir din far och du blir hans barn. Men för att kunna bli Guds barn så måste du bli född på nytt. Ska Gud kunna bli din far så måste du bli född på nytt. Du föds av Guds ande. Du föds på nytt när du tar emot Jesus Kristus. Det är väldigt viktigt att du har klart för dig att har du inte tagit emot Jesus, då är du inte Guds barn. Det är först när du tar emot Jesus Kristus som du blir Guds barn. Människor måste födas på nytt. Och det gör de när de tar emot Jesus. Då kommer Guds ande in i den människans ande och föder honom eller henne på nytt. Så den människan blir en ny skapelse. En ny skapelse här på insidan. Får evigt liv. Alla synderna blir förlåtna. Och Gud blir far. Och han blir barn till Gud. Det sker först när han eller hon tar emot Jesus Kristus. För att bli född på nytt måste du ta emot Jesus. Det finns inget annat sätt. Alla människor är inte Guds barn. Det är bara de som har tagit emot Jesus som är Guds barn. Så vill du vara barn till Gud så ska du ta emot Jesus. Du ska säga till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu. Jag bekänner dig som min Herre och frälsare. Då sker miraklet. Då föder Gud dig på nytt. Du blir Guds barn. Gud blir din far. Då du tar emot Jesus Kristus. Jag vill rekommendera dig, uppmuntra dig till att ta emot Jesus. Det finns hur många bibelställen som helst som säger att du ska ta emot Jesus. Jag har på min bloggsajt apg29.nu en lista på 32 bibelord. Där står att man ska ta emot Jesus. Det finns säkert fler sådana bibelord. Hur går det till att ta emot Jesus? Och du säger: Jesus, kom in i mitt liv. Jag tar emot dig nu. Jag bekänner dig som min Herre. Då sker miraklet. Då sker undret. Jesus kommer in i din ande. In i din inre människa. I din invärtes människa. I ditt hjärta. Och föder dig på nytt. Och undrenas under, miraklernas mirakel sker. Du blir född på nytt. Du blir frälst. Du får alla dina synder förlåtna.
då du vänder dig till Jesus och tar emot honom. Du blir inte född på nytt om du blir religiös. Du blir inte född på nytt om du går med i någon kyrka eller församling. Du blir inte född på nytt om du ändrar ditt sätt att leva och försöker bli bättre människa. I och för sig bra, va? Men du blir inte född på nytt på det. Utan du blir född på nytt då du tar emot den levande och uppstående Jesus Kristus, Guds son, och bekänner honom som Herren. Då blir du född på nytt. Då sker miraklernas mirakler, undrarnas under. Gud själv kommer in i ditt hjärta och föder på nytt. Du kanske tycker att det är så smutsigt där inne, elände där inne, och du tänker kanske, ja, jag måste först slänga ut saker och ting innan Gud kan flytta in i mitt hjärta. Det är ingen idé du försöker slänga ut saker och ting, för du kommer misslyckas. Du kan inte göra det själv. Du kan inte frälsa dig själv. Utan ta emot Jesus Kristus. Då kommer han in och slänger ut allt det som inte ska finnas i ditt hjärta. Så det blir rent och fint. Det är Jesus som gör undret. Det är Jesus som gör miraklet. Du behöver bara ta emot honom. Då sker miraklet. Miraklet sker först då du tar emot Jesus. Pånyttfödelsens under sker först då du tar emot Jesus. Frälsningens under sker först då du tar emot Jesus. Den nya skapelsens under i ditt inre sker först när du tar emot Jesus Kristus. Det är därför det är så viktigt att ta emot Jesus. Du kan inte själv frälsa dig, utan det är Jesus som frälser dig. Du kan inte själv föda dig på nytt. Det är Jesus som föder dig på nytt. Gud blir din far då du tar emot Jesus, och du blir Guds barn. Jesus har gjort allting klart som behövs för din frälsning, som behövs för att du ska kunna bli född på nytt, som behövs för att du ska kunna bli en ny skapelse. Han har gjort allting klart. Han har dött och uppstått. Han lever idag. Vad du behöver göra, det är ta emot Jesus. Du ska inte stå emot. Du ska ta emot. Om du får en present, så ska du ta emot presenten. Annars får du den inte. Och nu har Gud gett en fantastisk gåva till dig. En present. Det är Jesus Kristus som har dött och uppstått. För att du nu ska kunna bli född på nytt. Kunna bli frälst. Kunna bli förlåten. Kunna bli en ny skapelse. Kunna bli ett Guds barn. Då behöver du ta emot denne Jesus som kom. För det står ju så här i Bibeln. Men så många som tog emot honom, åt dem gav han rätt att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. Ta emot Jesus idag. Tveka inte. Ta emot honom. Säg ja till Jesus. Kom in i mitt hjärta. Bli min Herre. Då sker undret. Frälsningsunder. Miraklernas mirakler. Du kan säga så här till Jesus direkt. Jesus, jag vänder mig till dig nu och tar emot dig. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Och jag bekänner att du är Herren. Om du säger det till Jesus, då blir du frälst. Det är inte själva bönen. Själva bönen som frälser. Utan det är för att du tar emot Jesus Kristus som frälser. Och det är Jesus som gör undret, inte du. Det är Jesus som gör undret. Det är Jesus som gör miraklet.
Det är Jesus som gör frälsningens under, som föder dig på nytt genom den heligande. Jag vill önska dig Guds rika välsignelse. Ta emot Jesus idag. Tveka inte en sekund. Ta emot honom. Det är det bästa som kan hända dig. Då sker miraklernas mirakler, undrarnas under. Du blir ett Guds barn. Gud välsigna dig. Ta emot Jesus nu.